Jag ser lite grejer då och då, vad det kan vara. Få veta lite saker ibland. Jag vet ju vad det är för någonting egentligen. Det är lite spännande. Naturen betyder väldigt mycket för mig. Jag bor på landsbygden. Ska skjuta ifrån det. Stugan vid havet. Nej, men naturen, det vill jag ha den knuten. Jag heter Jerry Olofsson och jag kör lastbil. Jag har kört lastbil sedan jag var 18 år och idag är jag 47. Så jag har ju några år och mil på mig. Jag kör ju mycket fjäll upp och ner både sommar och vintertid. Har du en pålitlig bra bil, det är A och O. Den här lastbilen är ju, men det är ju körglädje. Det började med att jag hämtade lastbilen i Skellefteå. Lastade upp på något av sågverken. Kör idag genom inlandet, fjällvärlden. In i Norge mot oftast runt Bodø-trakten. Svårast är faktiskt det med alla tider och direktiv vi har att följa. Det är ju tidpress vi har i våra arbetstider och körtider att hålla oss efter. Ja, hej Jerry. Jo, jag tänkte, när tror du att du är framme i Bodø imorgon? Vi kan säga att det har blivit en positiv överraskning just för bränsleförbrukningen. Här har vi sett ganska stor skillnad. Det skiljer 6-7 deciliter mil mot för en likvärdig fordon som vi har kört samma sträcka med. Det börjar nästan räcka till ränta och amortering på en ny fordon. Om vi skulle byta ut hela vår fordonsflotta kanske det skulle bli cirka 300 000 på ett år i besparing bara på bränsleförbrukningen. Det går inte att ersätta diesel med annat än så länge. Och där är det ju en fördel att ha en motor som är väldigt resurssnål. Lokala transporterna kan säkert bli mer elektrifierat och så i framtiden. Men vi är inte riktigt där än, men det kommer ganska fort. Tidigare lastbilar jag kört så har det varit lite mer bullrigt och sådär. Det kanske var häftigt när man var yngre då, att det bullrade lite grann, men man blir trött i huvudet efter det, efter en arbetsdag. Då. Jag sätter pris på det. Vi var lastade upp i Alta, jag och en norsk kollega. Han körde då en 580. Jag vet fortfarande inte vad jag har riktigt för någonting. Och vi skulle färgas ner till Narvik. Tyckte han skulle som köra ifrån mig, men det var bara upp för fjället. Han knäckte mig lite grann. Jag fick aldrig veta hans bränsleförbrukning, så jag tror jag nog att jag spöar han där. Om inte motorn är tillräckligt stark och så, då går det för sakta i backar, speciellt vintertid då. Du tappar så mycket fart, ett par slivningar, då står du still. Så det är viktigt att få farten med sig i de backarna. Ja, men när jag fick förfrågan om att ta en bil för att köra fältprov så fick jag inte veta så mycket egentligen. Men efter ett tag jag kört den så märker jag att den går ju väldigt bra. Och efter ett par tusen mil märker jag att bränsleförbrukningen är ju fantastiskt låg.